Ni säger jag sitter i bilen. Just anlänt till platsen jag ska befinna mig på idag. Och det är jobbet. Mitt fritid och vildmark. Så ni ska få följa med på arbetstid idag. Jag frågade tidigare om jag var på Instagram. Jag frågade. Och det var många som såg positivt på det. Så. Vad har vi här nu då? Vad gör du här då? Jag ska jobba. Tydligen. Han är lika arbetsmotiverad som jag. Ni kommer få följa med. Jag har redan filmat en kväll. Då vi hade teambuilding. Det kommer ni få se i slutet av dagen. Eller i filmen, av slutet av filmen. Vi har en kund som ska hämta någon is med till spön. Som ni kommer få se. Och så sen kommer jag visa runt lite i butiken. Och hur en arbetsdag ser ut helt enkelt. Nu väntar vi på dagen ska starta. Och vi samlar värme här i bilen. För att kunna våga springa ut i kylan till butiken där bak. 55 meter kyla. Är du redo? Nej. Ja. 30 sekunder till. Ja. Då brukar man alltid börja dagen med en kopp kaffe. Eller hur, Jonte? Ja. Ja. Vi var tvungna att rigga nytt kaffe. Vanligtvis brukar jag behöva göra hem på morgonkvisten. Men jag offrar mig idag. Här har vi kläddelar. Samt lite camping, uteliv, tältplatser. En liten uppdatering nu när jag såg de här alla djuren här. Den här fågeln jag sköt förra hösten. Järpkädern för er som vet om det. Den är inne på DNA-analys fortfarande. Men det är inte färdigt där än. Och här har vi då Benjamin. Enda som håller humöret uppe för mig på dagarna här. Fan, du är stilig. Vad står ni och flin åt? Vad har vi då på isfisket, Jonte? Din första dag på isfisket. Borrar. Ja. Is som heter spön. Autostrikers. Powerbait. Mm. Väskor. En jävla fin julklapp det här. Jag vet inte om jag ens snurrar upp den här filmen innan jul. Men hur ser ändå fisket ser ut? Här jag håller till på dagarna. Nu har vi möblerat om. Det ser lite annars ut här på sommartid. Väldigt få spön kvar nu. Nu har de flesta spön här också gått på Black Friday som just har varit. Vi håller på att bygga om här i vårt lilla lager vi har här. Så det är därför lite stökigt just nu. Sätta in och hyllor och det kanske jag inte kommer fixa idag. Vi får se vad vi har tid till. Här spolas det linor. Haspelrullar. All typ av rullar, inkapslade däremot, där uppstår det problem en gång. Men här är roligare att spola haspelrullar om jag så säger. Så här, den här används väldigt många minuter per dag, under sommaren i alla fall. Och då har vi en hel del linor också som man kan välja bland. Mårten gör ju även rullservice, och så gör vi toppögelbyten. Nu är det lite stökigt här. Jag behöver inte gå in liksom vad vi har hända ner. Det är nära stökigt. Flugfiskedelen. Vad är det denna ner? Flugor. Flugtillbehör. Här har vi alla flugor. Så det är en hel del. 6 stycken Waterspeed 4000 rullar. Som jag ska sno på lite nylonlina på. Som sen ska ut till kund. Alla rullar färdig, så då får vi se då när han ska dyka upp. Jag tror han ska komma i slutet av dagen någon gång. Oj, så skönt här inne. Med första kaffekoppen på dagen. Oh. Jag tror... Satan. Nu inväntar vi första kassainslaget. Ja. Är det du som slår in paketen idag? I'm the packet in slagger. Här spenderar man mycket tid. Nu när det är juletider. Jag slås in paket här. Här är jag en expert på. Och så skrattar Anna-Lena. Alltså vad hände med pakettävlingen du och jag skulle ha i somras? Han kan vi ha nu. Ja.
Vi kör idag. Är det två paket som ska slås in idag? Då, vi kör varsitt. Vad får vinnaren? Vinnaren får... Jag tänkte säga en glass, men det har vi inte med. Vi kör en godispåse då. Ja, den blir bra. Vi kör på. Här arbetar Moa idag. Tar hand om alla online-ordrar och paketerar ner dem. Här kommer lite sånt här åt dig. Här inne har vi då verkstaden. Här inne har vi Stefan, Lars-Åke. Ja, men lagar, monterar, gängar, fikar. Ja, allt man kan tänka sig göra i en verkstad. Det är det en av de håll till. Mitt emot fisket då har vi jakttillbehör. Allt från bulvaner, åtelkameror, radioapparater. Allt sånt. Och Jocke då förstås. Allt för vapenrengöring och verkstadslökanderna. Här inne har vi all ammunition. Vad säger man? Ammunition, kula till vänster. Och här har vi kula. Och direkt åt höger. Hagel längst ner i högra hörnet här. Har vi all hagelammunition. Mindre kaliber. Grövre kaliber. De här har vi varit nöjd med i höst. Sexer. Jag har skjutit gamla tupp med dem också, så det de fungerar. Tja, gör jag. Och då har licensen med också. Yes. En man så bra. Sådär, kvitto. Ja. Tack så mycket. Tackar. Game on. Ska vi be en betygsätt oss sen då? Ja. Då har vi tävling klar. Hur slö är han in då? Hur går det för dig? Det går bra. Snyggt. Det här? Helt ärligt. Du tyckte det här? Ja, här var, när det var så smått allt. Ja, okej. Okay. Ja, men det tackar vi för. Sådär. Super! Tack så mycket. Då får ni fortsätta. Ha det bra. Nästa gång kanske du är in. Ja. Nå, no. Kände du dig besegrad? Jag tog hårt på mig där. Fan. Fiskeproffset på fritid och vildmark. Är jag det? Ja. Hamburg i kameran, fighter och frans. Va? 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 Vad fan är det du säger? Alltså, det är hans fiskeproffset som filmar. Jaha. Praktikanten. Vad har vi för bra grejer att sälja idag då, Jonte? Då har vi. Är Stefan till salu? Ja, tyvärr. Tyvärr till salu. Ja. Gott och blandat hela. Gott och blandat. Oj, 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 oj. Nytt i butiken. Alltså, jag är pro på det här. Ja. Ska det här ut på Two Hunters blogg? Det ska det. Det blir så jävla bra. Där, just den här kameravinkeln, den tycker jag om. Pretty boy eyes. Åh, kolla där. Åh, kärlek. Nej, men nu gömmer han ögonen. Hej. Den där? Ja, det är bra, men inte bättre än ögonen som åter sig. Men hej. Den är bra. Mm-hmm. Ja. Toppsäljare. Toppsäljare. Ploppen då? I alla fall bland personalen. Plopp då? Ploppen, jag har nu ett exemplar kvar. Ett exemplar kvar? Ja. Tredje kaffekoppen för idag då. Fjärde kaffekoppen för idag då. Femte kaffekoppen för idag då. Sjätte kaffekoppen för idag. På väg mot min sjunde kaffekopp nu då. Summeringen av dagen så här länge då. Vad har vi fått göra? Vi har byggt lite grann. Det har bara gått några timmar. Det är lördag idag så det är kort då. Så man hinner inte med så mycket. Men det har varit ändå rätt mycket kunder i butiken. Och jag fortsätter rasa in folk. Här har vi då valvet. Här inne får man inte vara allt för länge, i alla fall inte jag. För då brukar jag oftast bli några tusen fattigare. Här var du Jonte, han prövar en bock här. Hur känns det? Lite kortare pipa och...
Perfekt för en kort kille. Yes. Säg så. Kort och grov. Sist jag var här inne tog jag 43 sekunder. Va? 17 000 fattigare. Nu ska jag fixa prislappar och de här grejerna. Det blir min uppgift här sista timmen. Det var sista prislappen. Snyggt. Ja, vad är toppsäljaren här då? Ja, jag skulle du säga. Hej för fan första dagen för mig. Ja, men vad säger du, vad har gått mest idag? Mest idag har faktiskt de här. Ja. Kaffepåsarna. Yes. Även för kaffetanne. Den där då? Ja, jajamän. Snyggt, och så har vi loggan där. Jävla snygga. De har gått mycket av idag. Här har vi kaffestugan också. Här kan man sätta sig ner, tjofta, ta sig en dricka, en kaffe, titta på tv. Eller Jocke. Det är många som väljer att titta på Jocke framför tv. Ja. Nu vet jag pratade tidigare idag om att de här ismetersböjerna här. Kunden har nu kommit. Tjena det. Tja. Ta en titt på dina spön här. Det såg riktigt bra ut. Jo. Och vipparna har du dina. Mm. Vill du ha rullkartongerna också? Ja, jag kan ta dem. Du tar dem? Ja, jag kan ta dem. Jo. Så de, jag kan hjälpa dig bära ut sen. Sån, han ser jävligt bra ut. Fantastiskt trevligt att göra affärer med dig. Tack, detsamma. Ja. Nej, men vad börjar klockan bli? Halvtimme kvar. Ja, knappt 25 minuter och dagen. Vi kriver på sista minuterna här. Ja. Ska du köpa något? Inte idag. Nej. Jag kan bestämt, men. Ja. Inte idag. Inte idag. Okej. Okay. Jaha, vad har du nu handlat? Det blev en sån ändå. Ja, det vart en rulle ändå, ja. Okej, okay. Och då blev det 1800. Lägg ner. Tiden har slagit stängt. Jag står här nu vid fiskedisken. Men det här står ju en kund. Hallå? Men tjena! Hej du Brännström! Hej! Fan vilket kärt återseende att se dig henne. Ja, det var fan länge sedan. Vad ska vi göra ikväll? Idag ska vi laga mat. Julmat. Mm. Hej Catch and Cook. Vi var iväg i somras, jag och Brännström henne att fiska bäckröding. Är han vi ska käka nu? Nej. Inte? Nej. Kanske snäppet större röding. Oh. Från frysdiska. Jajamän. Vi säger så. Vad är det du gör för något då? Jag vet inte om jag ska vara ärlig helt själv. Här är någonting med räkor och bröd och citron. Ja. Om man gör nös. Det låter bra det här. Ja. Det går framåt. Jag kan sluta upp hur som här. Ja, så är det ju. Absolut. Jag står bara hela. Jag håller så att allt går bra hela. Jag ändå lagar mat så pass mycket så. Jag kan, hej. Jag har recept där hela här. Är det någon som vill ha någonting att dricka med när ni arbetar? Vad har vi här då? Säkert jag inte. Det är rostad vit choklad. Choklad? Nej, rostad vit choklad. Ja, vit choklad. Det är väldigt viktigt att man får med. Ja. Ja. Och att det är vitt, för här hade jag listat ut. Ja, inte på färgen. Den är lite skurig. Ja, ja, ja. Jag kan få här uppe. Det ser ju när arbetsplatsen ser ut. Ja, skål då för mat. Ja, fan. Riktigt bra. Ja. Vet du vad jag tycker? Jag tycker vi tar en skål för dekorationen här också. Skål. Samma. Vi har just käkat vad vi ätit.
Ja, du var delaktig. Ja, men det var ju det. Jag kommer inte ihåg vad jag hette. Det var majonnäsröra med någon citron, dill och ja, med smörstekta baguette. Ja, det var riktigt bra ändå. Ja, det var jävligt bra. Det var riktigt, riktigt bra. Ja. 100%. 8 av 10. För 10 av 10, det är svårt att få. Vi ska se nu, hörna kommer nog. Fem saker som jag skulle vilja... Oj. Jag vill upp min tulip här. Vad säger man till en efterrätt med det finare ordet? Dessert, ja. Vi har fått desserten innan nu. Dessert, vad var det? Ett finare ord för efterrätt. Så var det. Ja, vi har fått, jag säger efterrätten nu. Vi har fått efterrätten här nu. Vad säger? Jag vet inte riktigt vad vi ska säga om han. Apelsinskal. Hallon. Det är den där gränsen gott för jag. Det ser bra ut här. Jag har höga förväntningar på han. Men den är bara tre. Den är bara tre. Sysslar du? Va? Sysslar du? Jag försökte äta en i bild. Åh, himla. Han var god. Jag måste ta en sked till innan. Den var bara en skvätt. Dagen har nått sitt slut och det är dags att bege sig hemåt. Göra sig redo för nästa dag. Men det har varit himla trevligt. Vi har skjutbana också, det har vi. Det kanske jag sa tidigare. Men det har varit himla roligt att få filma en dag här. Tyckte ni om det ni såg så skriv det gärna i kommentarerna. Och så gillar ni, dela, prenumerera. Och så kolla in länkarna. Prenumerera på kanalen här på jobbet. Nu ska jag in i bilen. Jag trodde jag hade glömt motorvärmaren. Men han satt i. Och om det är så att den här filmen får 300 likes, då gör jag en till. Får ni följa med på jobbet lite extra. Det går ju inte ut över någon fisk eller jakt det här, utan det här är ju sånt som sker på arbetstid. Vi får höras. Nej. Var fan av knappen på här?